kulisserna. Och så jag tänker att vi går in. Ja, då går du väl in. Okej, nu ska vi alltså hoppa in i Doors. Första, jag glömde att säga det i början, men det är min första video på Roblox. Jag kommer inte ifrån Skåne, det kanske kommer låta lite som jag kommer ifrån Skåne. Fast jag kommer inte ifrån Skåne, jag kommer ifrån Göteborg. Nu är jag alltså inne här i början. Man ska då hitta nyckeln här. Och det här är ändå ganska känt spel på Roblox. Kan ni hålla reda på liksom hur är det, vilken dörr det här är? För om jag typ tappar bort vilken dörr det är, och så är det skring. Och vi har ett monster här, och det var Ice. Han heter Ice, och han får inte kolla in helt enkelt. Jag vet inte varför jag sa så. Skit i det. Så vi dörr 9. Ja, då kan ni skriva i kommentaren om ni vet vilken dörr det var, om jag tappade liksom bort vilken dörr det var i spelet. Och jag har just nu en av de bästa grejerna i spelet, men vem bryr sig? Det finns en monster som heter Scrush, tror jag att han heter. Och liksom när man hör det här ljudet, då kommer den fram om några sekunder. Så om ni liksom ser någon som är så, då är det Scrush. Oj. Ja, nu finns det monster. Han heter Rush. Ja, och nu kommer den. Jag är lite hes idag och hittar väldigt många batterier som en ficklampa att lasa upp. Jag tänker att jag är ganska så pro på det här spelet, så nej, jag är inte super pro. Jag har inte ens kommit till dörr 51 en enda gång. För jag dör alltid av figger. Och det är inte så konstigt, skyll aldrig på mig. Nej, det är inte så jävla konstigt. Här måste man då klicka på C, eller jag vet inte vad ni spelar på, men jag spelar på dator. Man ska aldrig vara där för länge. Exakt, det finns alltid sådana här bonusgrejer. Håll inte på mig om det inte finns, men oftast så finns det det. Han är också död. Ja, fast nu har jag slut. Vad fan? Håll för ögonen. Exakt. Ja, alltså det är lite läskigt att vara ensam. Skit det. Jag ska bonuska den här, men det är lite läskigt att köra själv. Jag är aldrig den personen som vill köra själv direkt. Nej, jag bara skojar. Ni har inte fattat, jo, ni kanske fattar allting. Men just det här kanske ni... Det där var ju min gubbe förra gången jag var nu på Roblox. Det där var min gubbe när jag var sug på Roblox. Jag är bara 7 år. Jag kan inte så mycket engelska. I en server som det finns i alla fall 2 extra. Alltså skyll inte på mig, se inte att de kan hjälpa mig. Det är bara för att det inte ska bli så himla läskigt. Ja, det är den här personen jag kör med nu. Men jag håller inte köra med den där. Jag ska kolla om det är någon som är bra på det här spelet. Överbra kan man säga. Nej, inte ens jag är det. Med på det. Nej, jag bara ska, för jag kan inte ens klara figge. Kom igen då. Det är någonting. Ingenting är omöjligt. Jo, allting är omöjligt. Jag vet vad som är omöjligt. Vad då? Att man åker till svarta hål. Dörr 8. Oj, en tändare. Den är bra. Om ni ser lamporna blinka då innan Rush kommer. Nu kommer Rush. Plötsligt är det när jag hörde det. Ibland hit. Ja, och det finns också ett monster. Men det här är mitt liv. Och säger jag, när jag säger det här är mitt liv. Och den går ner så här då. Så den är inte farlig. Den kanske är lite jumpscares, men...
skit i det. Vem bryr sig om lite jumpscares? Det händer ingenting. Du har det här i ditt liv. Nästan en halv meter. Och så förnorar du 3 centimeter. Jag vet inte om ni hör det här. Det här är en bild av Depth. Men det finns i Doors 2. Så Depth finns inte just nu. Oj. Alltså de andra vet nog inte vem jag är. Jag tror att de vet vem jag är. Mr. Pro. Ja, exakt. Du gör så för jag är Duno-fan, ja. Jag vet inte om jag hörde någonting. Jag är dock inte förvånad om ni har dött i det här spelet. Det är inte förvånad. Det heter inte det är förvånat. Vad säger jag? Vadå det är förvånat? Vänta, ett siköga. Vad det betyder nu? Att sik kommer att komma. Ja. Vem vill pussa sik? Ja, och nu kommer Sig komma. Jag tror att typ alla som spelar Doors har nog sett Sig en gång. Varför går det inte? Okej, okay. Skit i det. Oh my god! Ibland är det inte så. Ibland är det faktiskt bara jag. Fan. Där pallar jag inte. Den dörren som är rätt. Eller är det den dörren som är rätt? Om du ser ljud. Okej, pappa. Hur stoppar man videon? Hur gör man slut? Tappar ut till Windows på den här menyn. Hur tappar man ut?